Välkomna till Se människan-scenen. Älska, äga och plåga är rubriken för det här samtalet mellan poeten och författaren Olivia Bergdahl och Kicke Byström som till vardags är kommunikatör i Svenska kyrkan i Bergsjön. Välkomna. Tack så mycket. Jag vill också säga varmt välkomna. Varmt välkommen Olivia. Tack så mycket. Du är författare, poet, estradpoet. Och du har i många år, ända sedan du var 12 år, arbetat inom en genre, får man säga, som heter Poetry Slam. Ja. Och det är en väldigt fysisk genre. Man står på scen, man framför den. Och den här poesin du har skrivit är väldigt mycket energi och väldigt mycket flöde och väldigt mycket impuls. Och väldigt fysisk. Du har tidigare skrivit en poesibok, Demo. Men nu har du baxat ner allt detta i romanform. Ja, det tog ju sådär 7 år och sen så klämde jag fram så blev det prosa av det. Ja, det har jag. Ja. Och varför ville du skriva en roman? Alltså jag tror ju egentligen att jag liksom rent socialt är väldigt formad av scenen och att uppträda och vara liksom i någon slags här offentlig bild av sig själv och sådär. Men till min läggning är jag nog mer liksom romanskrivare. Jag är väldigt förtjust i monotona sysslor och tycker om att göra strukturer och dela in saker i fack. Och sortera grejer och så. Alltså jag tror att det liksom passar ganska bra om man ska skriva en roman. Så det känns som att det faller sig rent liksom arbetsuppgiftsmässigt var det ganska naturligt för mig. Så. Du har ju stått på scen, räknade jag ut nästan var tredje, fjärde dag i många år. Det är ju inte klokt faktiskt. Det är väldigt mycket. Men nu, det är nästa steg nu. Alltså jag vet inte, nu står jag står ju fortfarande på scen lika mycket. Alltså det är, men nu är jag mer, nu får jag göra mer som så här författarbesök. Det är lite en annan typ av framträdande. Så här. Man, det är lite mer lugnt och stillsamt. Och jag har ju hela tiden sån här tics att jag måste vara rolig och skoja till det och sätta på mig festliga kläder och sånt där. Men det behöver man ju inte göra som författare på samma sätt som, nej, som underhållare. Nej, just det. För nu, du debuterade i år med romanen då Efter ekot. Och det är ju verkligen ingen lättsam eller rolig historia. Och jag sammanfattar bara recensionerna med att den är väldigt väl mottagen. Den handlar om statistikstuderande Fanny som träffar Sam, vänsterradikal. De är väldigt samhällsengagerade. Och till en början så präglas relationen av bekräftelse och omtanke. Men gradvis så utvecklar den sig till att bli väldigt våldsam och destruktiv. Fanny blir mer isolerad och fysiskt och psykiskt våld är till slut ständigt ett fullt möjligt inslag i hennes tillvaro. Ja. Det är ett tungt tema och jag undrar, vad är det du vill berätta om Fanny i det här? Det som jag tror att om man pratar om våldsamma relationer eller bara destruktiva relationer, de behöver inte gå så långt att det blir fysiskt våld, att det är väldigt lätt att hamna i, även om man är liksom medveten och inte vill dumförklara liksom kvinnan som det oftast är. Det finns såklart kvinnor som slår män också, men den övervägande majoriteten är en man som slår en kvinna. Att det är liksom lätt att tänka att ja, men det är, alltså det är någonting som hon inte fattar, att det är någonting som, ja men om det bara kommer någon slags upplysning så kommer den här stackars utsatta människan förstå och lämna. Men jag tror inte att det fungerar på det sättet, utan jag tror ju att det som leder till en våldsam handling i en kärleksrelation, att det finns ju i liksom välfungerande kärleksrelationer också, och att även när det är som absolut värst så är det ju också någonting. Finns det ju såklart det positiva och det finns det ljusa och det finns det kärleksfulla. Och att man också inte får glömma bort att alltså, det är ju en förälskad människa. Det är ju en förälskad människa som hamnar. Ja. Och kärleken är ju en enorm kraft i mellanmänskliga relationer. Så. Mm. För jag tänkte någonstans att det är det här du vill synliggöra. För att hennes förhållningssätt till det som sker är viktigt att berätta om. För det är precis som du beskriver. Alla relationer har ju alla dimensioner, även ja, fast de är destruktiva. Precis. Och det var, ja. Jo, men jag tänker att det är det som på något sätt är viktigt att belysa. Och att det är så lätt att liksom tänka. För jag menar, hon är ju inte dum i huvudet. Hon är jättesmart och kan jättemycket. Och
Hon har såna, alltså hon, det blir liksom det som blir hennes uttryckssätt också, att hon är väldigt faktabaserad och liksom statistikintresserad och har liksom all information om allting. Så att det är inte det att hon inte är medveten om hur det fungerar, men hon är så pass förälskad så att hon är kvar i det ändå. Och så. Och jag tror att... Ligger hon nära dig? Känner du, förstår du henne? Ja, annars skulle jag ju inte kunna hitta på det. Så. Men alltså, liksom ursprungsfiguren låg ju ganska nära mig. Men sen så blev hon ju, alltså, hon är mycket smartare än vad jag är och kan massa saker som inte jag kan och sådär. I boken finns det ju egentligen två huvudkaraktärer. Det är Fanny och i och för sig Sam. Men relationen mellan Fanny och hennes mormor är ju en väldigt stark sådan. Och går som en röd tråd i hela boken. Vi läser om Fanny och Sam i återblickar. Men i bokens realtid så är det ju faktiskt vistelsen. Fannys vistelse hemma hos mormor som bor ute på Västgötaslätten. För henne, Fanny, är samtalen inte minst den vistelsen en lisa för hennes, när vi möter Fanny, hennes sargade själ och kropp. Och det är just vistelsen och närvaron, för att rakt ut så pratar ju inte Fanny och mormor om vad som har hänt. Nej. Och du beskriver mormor som en väldigt pragmatisk och närvarande person. Och jag tror ju att hon har fattat Fanny, hon har fattat att något har hänt. Men hon frågar inte. Varför gör hon inte det? För att hon inte är en sån som frågar, är det ju enkla svaret. Och också, men det är också, alltså jag tyckte det var väldigt härligt att befinna sig i de liksom beskrivningarna av mormors, liksom, vad det är hon sysslar med och sådär. För att jag är på något sätt väldigt fascinerad av den kvinnogenerationen som på något sätt det är inte, alltså, som inte riktigt har språk för det där, eller som inte pratar om det, utan säger liksom, ja, men det var länge särskilt, alltså man bortförklarar det, men samtidigt så kan man vara väldigt närvarande med väldigt, väldigt omtanke, men den omtanken försätts i liksom praktiska saker. Och i den här boken så är det ju att hon ska lära Fanny att köra bil, som också är någonting så där som jag också tänker, det är så här, bara, men hon kan ju inte bara vara på landet och inte göra någonting alls, tänker jag att mormor tänker, så att hon måste ju ha någon slags syfte med sin tillvaro och inte bara vara så där. Och det är ju nästan symboliskt att mormor lär Fanny att köra det. Bil. Visst är det fin symbolik. Att köra tillsammans. Ja. Och mormor har ju också en egen historia. Vi förstår ju i några sekvenser att det finns ett barn som blev till och som hon kanske inte önskade, men om det är en generationsfråga eller om det är evigt det här att finna sig i sitt öde. Men hon pratar ju inte om detta. Nej. Hon börjar plocka, Fanny försöker ju lite krafsa på det, men mormor börjar plocka med disk och... Ja, men och det är väl, alltså det är klart att det är en, alltså jag tror ju att världen blir en bättre plats för varje dag som går och sådär, och att det är klart att det är en helt annan sak att vara liksom kvinna född på 80- eller 90-talet än att vara en kvinna född på 20- eller 30-talet. Alltså det är förutsättningarna man lever efter, det är enorma skillnader, men samtidigt, alltså mönstret i liksom i den liksom förtryckande strukturen är ju precis densamma oavsett. Alltså även om liksom man hela tiden lyckas göra det bättre, så är ju fortfarande det övergripande problemet är ju kvar. Och det finns väl också någon tanke med det, att det ska vara liksom att det är ju väldigt liksom tydligt kvinnorum där ute på landet, för att det är ju Fanny och sen hennes mormor och sen så är det granntanten, och det finns ju inga män, och då kan de ju också vara i en mer avslappnad tillvaro. Så. Mm. Du låter dem ta det lugnt. Det är lite fint, tycker jag. Jag vill också prata lite om hur du har jobbat med språket. För ditt sätt att använda språket tycker jag är mer intuitivt och beskrivande av känslor och tankar än berättande. Och Fannys utsatthet, du beskriver förloppet mer i det än att säga att det har hänt. Texten är inte händelsedriven på det sättet, utan den drivs av Fannys tankar och känslor. Det här är väldigt svårt att beskriva, det här ska ju givetvis läsas.
Men när jag läste så tänkte jag på en annan författare som också skriver om våld mycket. Och det är Joyce Carol Oates som är amerikan. Och hon gör lite på samma sätt. Det blir en suggestiv känsla när man läser hennes böcker. Det är inte logiskt. Man vet inte att det hemska ska hända, utan man förstår det på hur de fungerar eller vad de gör. Ja. Det var medvetet. Ja. Eller, berätta lite om hur du jobbade med språket. Det började första liksom manuset var väldigt det var väldigt beskrivande. Och alltså, om man tänker då beskrivande i som det var en gång och så hände det här och sen så kände de så här och sen hände det här och så där. Och också mycket liksom, då var ju så fortfarande kvar i någon slags scenpoetiskt språk, så att det var väldigt mycket lustigheter och liksom ordvitsar och knyta ihop säcken hela tiden. Alltså varenda liksom del avslutades med någon sån här allmänmänsklig sanning och så där. Och sen så blev det liksom att jag aktivt motarbetade det i mig själv. Och då hamnar man, alltså om man, jag tänker det, att det blir någon slags logisk slutsats om man då ska, för jag ville ju skriva på ett annat sätt och jag ville se om jag kunde göra det och sådär. Och då gå emot allt som man gör, så blev det det. Så det är egentligen motsatsen till det jag skriver, så kan man säga. Att det blev. Och också pröva liksom att byta. Alltså jag bytte ju tempus, gjorde jag, två gånger. Det är det här med det metodiska arbetet. Och alltså, först var det skrivet i tredje person och nu är det första person. Och då blir det också en annan typ av berättande. Sådär. Det är alltså en ganska nedskalad version vi har fått i den tryckta boken. Gud, den var dubbelt så lång, minst. Ja. Och det enda som finns kvar från, det har jag räknat ut, jag har gjort en sån här statistisk undersökning av boken. Ja, så att det enda som finns kvar av originalmanus är det är sida 200, sida 201 och första halvan på sida 202. Så det är liksom slaktat och sönder styckat och sen ihopbyggt igen. Så kan man säga. 200 och 201, sa du. Du tar ju in oss i kvinnorummet, om man kan uttrycka sig så. Och jag vill svänga in också lite på det, skildringar av kvinnor i litteratur. För jag tyckte det var intressant att du varken gjorde henne stark eller svag, Fanny. Nej. Många gånger, och det är givetvis bra på många olika sätt, men en kvinna, hur utsatt och maktlös och svag hon än är, skjuts ju eller hamnar ju ofta till att hur illa det än har varit ska hon gå stärkt eller stark ur striden, ur erfarenheten. Men Fanny är faktiskt inte beskriven som det ena eller det andra. Nej. Och hon har ju den här läggningen för statistik och det återkommande rabblandet av siffror och ordning och reda och fakta. Man kan ju lätt göra den slutsatsen att det handlar om att hantera och också ställa sig lite utanför en väldigt skrämmande tillvaro som pågår, att få kontroll över den. Och det finns ju också några skeenden där hon uppenbarligen gör det, men det är också att vara Fanny, tänker jag. Du har beskrivit henne, det är att vara Fanny och göra så, och det är gör ingen knorr av det. Och det finns ingen lösning eller förklaring, och på så sätt är det inte heller någon traditionell målgång i bokens slut, att hon är stark, trots att hon ändå kommer ur på ett sätt. Det konkreta som har hänt. Så vi vet inte. Du släpper henne där. Ja. Och varför gör du det? För att jag tror att det är så det är. Faktiskt. Jag tror inte livet fungerar som att man går i mål. Och, alltså det är klart att man kommer stärkt ur erfarenheter och att man lär sig någonting av att man är människa. Men alltså, så fort man pratar om att någon är så stark som klarar av någonting, så är det en människa som är utsatt för någonting och som då också tvingas arbeta med vad det innebär att ha varit utsatt för någonting. Och det innebär ju att man har ju sår i sig. Och man, alltså jag tror inte, alltså det är av ondo, det är hemskt att människor blir utsatta för olika former av övergrepp. Och det blir inte bra. Alltså det blir bra. Och det blir liksom, jag tror ju att alla som har varit utsatta för någonting kan leva lyckliga och fantastiska liv i slutändan. Men det är fortfarande så att allting sätter spår i en. Och det var väl lite så jag tänkte. Men och sen så också att det som på något sätt är ett efteråt, det är ju
det är ju ganska deppigt. Alltså, jag vill ju hellre lämna med någon något halvt hopp liksom, än att det ska vara liksom hela det här bearbetningen. Och så. Mm. Jag vet inte. Tror du att hon kommer göra om? Kommer hon göra om samma val igen? Hamna i en sån här relation igen? För det tänkte jag att det, ja, vi vet inte. Men det är, vem vet egentligen? Mm. Jag hoppas verkligen inte det. Alltså, och det är väl också varför det man går in i relation. Och jag tror ju att hon, eftersom hon är så här, har den här märkliga siffergrejen och statistikintresset och sånt där, att det var ju det som hon fick. Alltså det var ju det som är liksom i den här, det som är kärleksrelationen i det. Då är det ju att hon har massa information och han har väldigt mycket åsikter. Och så bara puff, så möts de och så blir det ju liksom, det är ju väldigt liksom tacksam för båda parter på något sätt. Ja, det är ju så inledningsvis. Så att jag tror ju att, och det tror jag också är grejen med liksom destruktiva relationer. Att det handlar om otur väldigt mycket. Så att jag hoppas att hon har tur. Otur och erfarenhet. Och hon har ju lite erfarenhet då. Så att, men också då, alltså, men jag tänker det, att hittar man, alltså, jag tror att det är det som är grejen, att man behöver ju finna någon som bekräftar det som är viktigt för en själv i en själv. Efter ekot berättar ju inte alls Sams historia, alltså pojkvännens historia, och det hade ju varit en annan roman då såklart. Ja, det var men ändå, varför vet vi ingenting om Sam? Det var de 200 sidorna som jag strök då, kan man väl säga. Och det ligger en roman. 200 sidor är ju en roman. Jajamensan, men den var inte lika kul att skriva. Varför inte det? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte riktigt. Och sen så är det ju också så här, jag är ju väldigt förtjust i manlighet så, och fascinerad. Har alltid varit väldigt liksom, identifierat mig väldigt starkt med någon form av liksom machokultur. Så att det är väl på något sätt mer, jag är ju på något sätt mer hemma där, fast som någon slags storögd betraktare, eftersom jag ändå då liksom är uppfostrad kvinna och känner mig väldigt bekväm att vara just det också. Så att det blev lite för storögt, tror jag. Helt enkelt. Alltså fascinerat så, distanserat. Det var lättare att göra det ur hennes perspektiv. Så. Jag vet att du läser in dig på västernlitteratur, apropå det gör jag. Att vara fascinerad av den, ja, vad är det? Den ensamma starke mannen, eller vad, jo, varför gör du det? Men för att jag är ju väldigt förtjust i att ge mig själv olika uppdrag. Nu håller jag på att läsa alla Nobelpristagare också. Jag har gjort ett jättefint diagram. Alltså det är mycket i min läggning som är väldigt liksom här struktursystem och sånt. Det är väl möjligtvis det jag har gemensamt med Fanny där i boken. Men så för då när jag satt och skrev det här så var jag i Köpenhamn och då var jag ute med en kompis en fredag eller lördag, så sprang vi in i någon sån här oerhört brusad dansk man, och så sa han att han också hade skrivit en bok, och så sa han att den hette, eller att det var en sån här vilda västernbok för pojkar som hette Torr kaktus. Det går till Torr kaktus. Ja. Och jag blev så djupt imponerad av detta så att jag bjöd ju honom på sprit och öl och sådär. Och sen så vaknade jag dagen därpå och så kände jag att det här liksom sannolikhet, alltså den här torr kaktus, att det kanske inte. Så jag började googla på det, och det fanns ju då inte på danska och inte på svenska och inte på engelska en enda bok som heter Torr kaktus, men det är en väldigt bra titel. Så att jag har helt enkelt tagit den, och då måste jag ju läsa in mig på västerngenren, för jag har ju inte. Jag har inte riktigt haft någon relation till just Vilda Västern tidigare i mitt liv. Det är ganska stor genre, och alltså det är mycket, det är ett hårt och intensivt arbete som jag började ju med. Först började man ju med McKayens och sådär. Och sen så började jag, det finns den stora amerikanska tv-serien heter Gunsmoke, som är, alltså det är 637 avsnitt tror jag. Den pågick i 20 år, så den håller jag ju på då. Det är hårt intensivt. Jag känner mig som en nyttig samhällsmedborgare. Men ska vi tänka att du faktiskt, även om det kanske inte är Sams historia, att du kommer hjälpa oss att få syn på den manliga sidan av. Det är kanske det jag gör, ja. Ja, kanske det. Det kanske är så, ja. Det är mycket, mycket möjligt att det blir så, ja. Det är ju. Jag är ju alltid, alltså, men det är väl också det som jag inser då när man läser massa västernböcker, att. Men jag var ju väldigt förtjust i sån här, alltså jag läste så här Tarzan-tidningar och sånt, och identifierade mig 100% med Tarzan. Och det är ju
mycket ett liknande ideal som den här liksom, cowboyen. Då. Så att det går ju igen, det kan man ju säga. Det är jättespännande. Så vi sätter bara punkt för nu. Ja, det var nu. Åh, kolla, nu var vi färdiga. Yes. Ja, det gick fort. Fortsättning följer, tack och lov. Tack så mycket. Vi ska få... Jag vill bara säga att vi ska få fortsätta och lyssna och lära av Olivia, och det är fantastiskt för oss. Yes. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Olivia och tack Kristina. Tack. Vill ni ha en...